Xbox Series X har en 1 terabyte disk med bara 802 GB tillgängligt. Varför behövs 200 GB för operativsystemet? Svaret är väldigt enkelt. Det gör det inte. Förvirringen i pressen och på forum beror till stor del på ett enkelt räknefel. Hej, jag heter Joel och för att inte förvirra mer så drar jag inte ut på svaret utan börjar med det direkt. Xbox Series X har en hårddisk med 1 terabyte lagring. Windows räknar dock data på ett annat sätt än hårddisktillverkare. 1 terabyte är därför samma sak som 931 GB i Windows. Detta är inte data som tas upp av filsystemet eller något liknande. Det är helt enkelt olika sätt att mäta samma sak på. Series X har alltså inte reserverat 200 GB för sina system utan 129 GB. De här felaktiga påståendena om Series X kommer från bland annat artiklar som har publicerats den senaste veckan. De berättar om det tillgängliga utrymmet i Xbox Series X för lagring av spel. Artiklar har publicerats med påståenden om att Series X kommer att dedikera knappt 200 GB av lagringsutrymmet till konsolens system. Det är påståenden som från början kommer från spelsajten IGN som påstår att Xbox Series X har 802 GB tillgängligt utrymme på sin 1 terabyte hårddisk. Att Series X dedikerar 200 GB till sitt system är helt enkelt felaktigt. Att användare har tillgång till 802 GB lagringsutrymme är dock troligen helt sant. Detta går ihop tack vare en teknisk detalj som vissa av er redan kanske vet, men som jag nu förstår att det finns mycket förvirring kring både bland konsumenter och teknikjournalister. Sedan ungefär millennieskiftet så finns en internationell överenskommelse om att man bör mäta data binärt. Det betyder att en kilobyte, även kallad kibibyte, är 1024 byte, inte 1000 byte som ordet kilo vanligen skulle indikera. Denna skillnaden skalar över varje prefix så att en terabyte med tidigare begrepp är samma sak som 931 gigabyte. Enligt det binära systemet som Windows använder så har då Xbox Series X alltså en lagringsenhet med 931 gigabyte, inte 1 terabyte. Det beror alltså inte på att filsystemet tar upp 69 gigabyte eller något liknande. Förvirringen blev kanske som störst i veckan när IGN också bekräftade att externa enheter har 920 GB tillgängligt på en Series X. Varför skulle Microsoft automatiskt lagra 80 GB data på en extern hårddisk? Svaret är att de bara reserverar 11 GB. Det kan vara av flera tekniska skäl men även av prestandaskäl. Så för att förtydliga detta än en gång. Hårddisktillverkare använder fortfarande enheter där data räknas i tusental trots att Windows räknar binärt. Det gör att exakt samma mängd data kan representeras med olika siffror eftersom det är olika enheter. På samma sätt som att en kilometer bara är 0,62 miles. 0,62 miles är inte mycket kortare än en kilometer bara för att siffran är mindre. Det är två olika enheter som beskriver samma längd. För att förtydliga denna skillnad så används ibland termerna kibibyte, mebibyte, gibibyte och tebibyte som då syftar på den binära enheten. Detta låter kanske uppenbart för vissa av er men behöver tydligen förtydligas. Om du vill förbeställa en Xbox Series X så kan du för övrigt hålla koll på den med en betald länk till vår partner Prisjakt som finns i beskrivningen under denna videon. Microsoft reserverar alltså en ordentlig del av lagringsutrymmet för systemet. Riktigt så hemskt är det dock inte som vissa har påstått under den här veckan. Mycket kan helt enkelt förklaras med en enkel enhetskonvertering. Och detta var helt enkelt lite samhällsinformation som förhoppningsvis kan se till att detta vanliga missförstånd inte fortsätter. Och med det så vill jag tacka för att du tittade på den här videon. Glöm inte att gilla den här videon och prenumerera så ses vi snart igen. Hejdå! Jag tycker att det är en uppenbar veckans Facebook medan Anton inte tycker det. Jag tyckte det skulle vara veckans bubbel. Okej, kan inte riktigt. Detta är Rings flygande övervakningskamera. Så jävla häftigt. Jag tycker att detta är en hysteriskt dålig idé. Av många anledningar. Jag tycker det är en hysteriskt bra idé. Jo, du är bara en jäkla foliehatt. Ja, det här är det bästa som skivat dröden.